Hej och välkomna! Min dag är så tråkig. På grund av att jag inte har någonting att hälla i mitt kaffe. Alltså jag hatar att dricka svart kaffe. Det är så bittert och äckligt. Dagen blir så mycket roligare om man får dricka lite kaffe. Och nu har jag bara svart kaffe här. Idag så har jag i alla fall tänkt att vi ska storhandla tillsammans. Jag har ju ingen bil. Och därför så brukar jag oftast handla online så att jag får maten hem. Och idag så ska jag handla från mat.se. Jag handlar på lite olika ställen. Ibland på mat.se, ibland på Mathem, ibland på Willys. Ja, lite beroende på om jag kanske har en rabattkod någonstans eller har fått hem ett erbjudande och så vidare. Ni vet hur det är. Jag ska bara handla som jag brukar göra. Jag behöver massa grejer. Och så har jag tänkt att jag vill kanske hitta på lite nya roliga produkter som jag kan klicka hem. Och helt enkelt. Jag har bestämt mig för att jag vill göra ett storkok nu i veckan. Det var faktiskt ett tag sedan som jag gjorde det. Och jag har bestämt mig för att göra en klassisk linsgryta. Bra att ha matlådan, bra att frysa in. Och när jag hade en av mina cookie-longs på Instagram tillsammans med Gurgin så lagade vi en ganska enkel linsgryta som Sanna Bråding har gjort receptet till. Jag tänkte sen när jag läste det receptet att ja, men det här kommer inte vara något special. Men jäklar vad den var god. Så den ska vi klicka hem ingredienser till. Ingredienser. Så jävla lätt robot. Gul lök. Då slänger vi en sån här. Köpte vi någon? Hallå? Och vitlök ska vi ha. Okej, vad slut det var på vitlök. Men jag tar väl en sån här helt enkelt då. Sådär. Och sen ska vi ha zucchini, chilifrukt. Vi tar denna. 50 gram. Ja. Så ska vi ha morötter. Röda linser har jag redan hemma. Vi behöver också lite mer buljongtärning faktiskt. Buljongtärning. Nähä. Fanns inte det? Här. Grönsaksbuljong. Oj, vad mycket buljong det fanns. Herregud. Kör en sån. Krossade tomater är verkligen någonting som jag alltid har hemma. Jag brukar köpa på mig ganska mycket. Därför att, ja, men det är en sån sak som jag använder ganska mycket i matlagningen. Så att det är ett tips. Att ha mycket krossade tomater hemma. Att alltid ha någon typ av havrefräsch. Och att kanske ha något paket så här kokosmjölk. Har man det och vitlök, då kan man liksom rädda dagen. Vilken dag i veckan som helst. Jag vill ha 6 stycken. Ja, tack. Kokosmjölk. Det verkar som att det var ganska mycket som var slut i lager. Alltså, har jag valt fel dag att beställa på? Vad är det för dag? Måndag? Nej, nej. Va? Jag vill nämligen ha de här småtetrorna i pappförpackning. Så då avvaktar jag med det. Jag har en eller två hemma så jag klarar mig. Men jag hade ju gärna velat ha hel malen citron ska vi också ha. Det är någonting som jag inte använder jättemycket. Jag använder det till hummus och lite sådär. Men jag använder mycket mer lime i min mat. Så jag tar bara en. Men alltså, alltså jag har såna humörsvängningar idag. Det är inte bra att spela in den här videon idag. Jag tänkte också att det skulle funka att sitta barärmat. Men det är så kallt i min lägenhet så att nej, nu får jag väl inte ha några fina kläder i den här videon. Nu får jag ha den här. Den är också fin. Men jag vill ju kanske vara lite fin för en gångs skull. Då har jag mat för det där storkoket. Men jag vill också ha lite andra grönsaker. Ja, jag vill ha lime. Jag vill också ha potatis är ju en sån där sak som jag brukar köpa ekologiskt. Därför att det är ju Sveriges mest besprutade, säger man att det är en grönsak? Ja, vad är potatis då? Knöl. I alla fall, den är väldigt besprutad. Men nu fanns det bara en fast potatis. Så vi kör på den. Nu ska jag klicka hem lite produkter som jag verkligen inte kan vara ute. Jag måste ha någon slags havremjölk hemma. Jag måste ha Oatly Fresh och ett smör. Eller margarin då, naturlig, som är så jäkla gott. Så att vi börjar med havremjölk.
Här har vi då, alltså jag tycker att Oatlys har stigit i pris igen. Kostar 21, kostar inte det 19 förut? Mm? Havre fräsch. Jag tar den här stora burken, det är ganska mycket billigare. 67 kronor per liter eller 82 kronor per liter. Så att jag tar faktiskt mycket upp i. Två stycken stora. Någonting som jag faktiskt har börjat använda mera på bara den senaste månaden, det är vegansk ost av olika typer. Jag gjorde en pizza här i helgen med vegansk mozzarella. Den blev jättegod. Och, ja, men, alltså, jag gillar vegansk ost nu. Jag har haft en liten tröskel alltså, men nu har det släppt. Jag har hittat några som jag tycker om. Vegansk borst. Yeah. We'll see. Det var den här veganska mozzarella som jag köpte. En sån vill jag ha. Och sen så vill jag egentligen ha en annan sån där som redan är riven. Men det fanns inte. Om jag söker på vegansk ost, varför kommer det upp linspuffar då? Jag fattar inte. Vet ni, jag måste ändå säga att jag förstår inte riktigt någonting idag faktiskt. Jag sökte på vegansk ost och då kom det inte upp den här rivna. Men nu när jag sökte på riven ost, då kommer den här veganska upp. Det spelar ju inte så stor roll. Vad är det för skillnad på den här då? Det är olika storlekar. Den här tycker jag är bra. Den från Valio som heter Orly Good som är riven. I like that one. Jag ska till och med, nej det får räcka med en helt enkelt. Det är det här smöret som är så himla gott. Det smakar verkligen som Bregott i princip. Det är väldigt salt, jag älskar saltsmör. Det är så gott så att vi är så ledsen över att det inte finns större förpackningar. Så att det är ganska dyrt, 23 spänn för en liten förpackning. Men jag ska ha två. Sen ska vi också ha tofu. Jag brukar köpa den här som kommer från Jipin. Och jag vill ha den som är naturell. Där. Alltså det var så många av er som hade så många olika åsikter kring det här på Instagram nu förra veckan. Men jag köpte ett paket med fikon från Eldorado. Och för det första så känner jag mig ganska skeptisk till Eldorado. Men jag måste erkänna att jag måste göra mer efterforskningar kring det märket. Men det är ett lågprismärke, jag känner mig lite skeptisk bara. Och det var många av er som tyckte att den här var skitäcklig och många som tyckte att den var svingod. Och jag tyckte nog att den var helt okej. Om man knapestekte den hade rejält med salt på. Så att, ja, berätta gärna om ni har testat den här också och vad ni tycker. För att det verkar verkligen vara en vattendelare i vegankretsar. Ska vi se nu om det har kommit några roliga nyheter? Den här produkten kanske inte är jätteny, men jag har inte testat den. Jag följer dem på Instagram och jag tror att det är någon person som vann Sveriges mästerkock för ett antal år sedan som gör vegokebab. Den hade man kanske velat testa bara för att det är lite kul. Inte helt billigt heller, men ja. Just det, grönkål vill jag ha också. Det är någonting som jag har i ganska mycket. Antingen slänger ner lite bara eller fräser med vitlök. Här hittade jag en till grej som jag inte har testat. Pulled beans. Det är gjort på sojabönor. Har ni testat den? Alltså jag brukar inte köpa hem jättemycket halvfabrikat. För att ibland så har jag lite svårt med konsistensen på det. Och också smaksättning och sådär. Jag är en riktig grönsaksbrud. Men det kan ju vara kul att bredda sina vyer. Så att jag tänker att vi testar en sån också. En pulled beans. Nu måste jag tydligen byta batteri. Hoppsan, hoppsan. Nästan klar. Jag behöver också klicka hem lite frukt. Det höll jag på att glömma. Frukt är ju det bästa. Och jag vill så gärna ha Ingrid Marie. Mitt absoluta favoritäpple. Det som verkligen, eller stör mig. Men jag var och handlade häromdagen med min mamma inför helgen. För att det var Mello och bla bla bla. Och det är så många svenska varor som är dyrare än de som vi importerar. Till exempel äpplen. Ingrid Marie, det bästa av det bästa äpplet, är så jäkla dyrt. Jag fattar inte det. Nej, det är, eller fattar vi över, men jag tycker inte att det ska vara så. Faktiskt. Det där tycker jag att vi ska ändra på. Det kanske vi ska ta och göra. Vad säger ni? Svara här, jag tycker att vi ska ändra på det. Fyra äpplen. Fem äpplen vill jag ha.
Vi är klara. 1004 kronor och 42 öre. Nu blir det inte en enda penal till, utan nu går vi till kassan och klickar hem det här. Ja, det var allt för mig för idag. Ni fick haka på en rejäl storhandling och se vad jag normalt brukar handla hem nu för tiden. Förhoppningsvis så tyckte ni att det var lite roligt. Ni kanske fick ett nytt tips på ett gott smör som ni inte har köpt förut, eller en reflektion kring svenska äpplen. Ja, jag hoppas att ni tyckte att det var trevligt. Nu har jag inget mer att säga. Så vi ses snart igen.